Ja, nu har starten gått, men det kunde väl inte undgå någon. Smalde till ordentligt. Stridsvagnen håller undan än så länge i alla fall, även om de drar på ordentligt där de i det första ledet där bak. Och det är Helsingesson i Stajat som har gått loss med en 5 meter sådär redan här inledningsvis. Det är Parma på andra plats, va? Mm, det stämmer bra det. Och de blåser om kamera fyrhjulingen som ingenting. Inga löpare i bild. Nu kommer första löparen. Och klockrent. Kervan Orheljat är det med Topi Raita som är först. Snättringe strax efteråt. Och sen Froliel, Tullinge med två lag, Ravinen, Jeyvok 2013, det här tjeckiska laget. Och Ravinen var där också, Leksands OK, Säterbygden med Oskar Sandberg på den första sträckan. Det har faktiskt dragits ut, det är lite imponerande måste jag säga. Ja, och det är så mycket som 8 lag som har passerat. Här kommer första löpare. Och då har vi alltså Kervan Orheljat i täten efter den första sträckan. Vi sätter igång klockan just nu. Och det har gått undan värre. Här har vi två stycken på väg ut att springa från Gudhems IF. Vad känner ni inför 10 mila? Det ska bli kul och jag tror det kommer bli gå bra. Jag hoppas i alla fall. Vad säger du? Ja, det är intressant nu, det är första gången och det kommer bli väldigt kul. Ni springer för Gudhems IF, men ni samarbetar med en annan klubb också? Ja, Mullsjö. Varför gör man så? Vi är inte tillräckligt många riktigt än, men det kommer väl, hoppas man. Vad tyckte ni om starten här då? Ja, det var intressant. Vi har ju varit på 25-man innan, då det liknar här lite. Men det är väldigt intressant och roligt att se. Då ska vi se vilka det är. Är det Tullinge fortfarande? Jo då, det är Tullinge som är i täten. Amanda Berggren stämplar där då. Hon gör det alldeles före Södertälje Nykvarn. Vinnarna från i fjol och det är bara ett par sekunder mellan de här båda lagen. Så Copenhagen O, lag 1 också med den här. En formidabel avslutning har tagit upp Emma i tät position. Hon alldeles strax kommer att växla efter 2 fullföljda sträckor. Och nu kommer Södertälje faktiskt. Just det, då har vi Jeanette Jönsson Helstadius i täten för Södertälje Nykvarn. Och då har vi Södertälje på upploppet. Ja, så här kommer hon. Och applåder naturligtvis till Jeanette Jönsson Helstadius som fört upp Södertälje Nykvarn i ledningen här efter 3 sträckor av ungdomsstafetten i år. Och Joakim Andén står redo där nere och, i växlingsfållan för att ta över. Och inget ytterligare förvarnat mer än Onas Varan hittills, Aura. Ja, jag tror att det kan bli tufft. Jocke har typ ont i tån, men... Ja, han ska nog lida lite så går det säkert bra. Om en stund får vi se och du gjorde i alla fall ett väldigt fint lopp idag. Ja, tack så mycket. Hon vinner 10 mila 2012 i ungdomsstafetten. Congratulations, Onas Varan Hittisaura. The winning team in the Youth Relay 2012. And a masterpiece of last leg running from Olli Ojanå. Olle Ojanaho från Onas Varan Hittisaura. Congratulations. Thank you. So you did a masterpiece of a leg, Ola said here in the speaker. What can you tell about your race? I got quite the same chances for winning as last year, but now I could do my work some better and I just did my own work and that was enough for winning this competition. Ja, här kommer han, Mikkel Åhen, och ett jättegrattis till Copenhagen orientering som alltså blir 2 i årets ungdomsstafett i 10 mila 2012. Jättegrattis också till Kolmården som blir 3. Copenhagen O in second place, Kolmården in third. Ja, då har jag 2:an och 3:an här på plats, Mikkel Åhen från Copenhagen O och så då Oskar Leinonen från Kolmården. Jag börjar med dig, Mikkel Åhen. Vad säger du om ditt lopp idag? Jag sprang bra, men jag ödelade min kompass på väg till 1:an. Så jag hade lite svårt med, jag sprang inte förkert så mycket, men när jag sprang förkert så hade jag mycket svårt med att finna in på kortet igen.
Det var en stor differens mellan finska ettan och er två här. Hade du kontakt med några andra? Nej, jag syns det var väldigt märkligt. Helt uden anden i skoven, der var jeg helt alene. Jeg kunne overhovedet ikke se nogen. Jeg følte egentlig for, at jeg løb rimelig godt. Og Oskar Leinonen, hur var det for dig, når havde du kontakt med nogen? Ja, altså, det gik bra, men jeg så ikke så mange i skoven. Det var Joakim, som jeg sprang på et sted der, og det var lidt stresset og misset lidt. Men annars så, ja, det var i början, men de så ikke mycket af. Mikael Åhen fick du syn på slutet då? Ja, näst sista kontrollen var det jag såg honom i först. Så det. Bästa svenska lag, gratulerar! Ja, tack! Sista sträckan för MS Parma har sprungits av Aro Rohala. Vi har också Tullingen på väg här med andra laget, Olle Andersson. Då kommer de att bli 10. Och strax bakom dem också Lynx med Olli-Pekka Heikkilä.